otroligt vackert väder ute. Oj, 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 titta! Gud, det visar jag verkligen var jag bor. God morgon och välkommen tillbaka till en vlogg på Luckys kanal! Sluta så jävla töntig. Precis. Idag är det, vad är det för dag? Tisdag, och jag har absolut ingenting planerat. Tisdag. Nej, tisdag är det. Nej, onsdag. Nej, tisdag. Rätt, men sluta, det är tisdag. Jag har absolut ingenting planerat, men det är det som ni brukar bara... Kan inte du vlogga när du inte har någonting planerat? Då gör jag det. Fan, man ser ju som skit. Vaknade på otroligt bra humör idag. Busade till och med han. Annars brukar jag vara helt jävla asarg. Det var jag typ i första delen av morgonen. Sen så, ska jag ha någonting på schemat då? Kanske jag ska rensa ut lite kläder. Det tror jag fan att jag ska göra. Jag behöver, alltså för fan, alltså jag förstår inte hur, var de kommer ifrån. Nya kläder hela tiden. Man bara, det kanske du köper, men nu ska vi gå till stan. Nej, men det är rent. Ja, fy fan, vad äckligt. Nu ska vi in till stan och kolla på någon grej. Paul and Friends, något särskilt märke. Hej. Då går vi. Ja. Nu är den. Jättefin sol ute. Jag sa det precis till Emil. Att jag tror att jag är en person som inte sillar och lämnar mitt hem. Jag börjar bli en introvert, tror det aldrig ska ske. Ah, ja. Nu, men alltså, fast i och för sig, det är nog mer när vi ska till stan. För att jag är en person som, alltså Emil här, han är en person som, ska vi gå och kolla butiker på stan? Han vill göra det varje dag. Jag är så här, jag gör det gärna en gång i månaden. Och under den gången mår jag skit. Men jag mår ju alltid skit när vi går i stan, det vet du själv. Men det är en härlig dag med sol i alla fall. Vad är det för något? Det är en sån här... Oh my god, den är asgullig. Man kan krama. Nej, man lägger den i mikrougnen. Kuddar. Det är den här Emil kollar på. Visa. Från Acne. Är det? Vad kostar den? 1000 lapp. Prova. Och du kommer se ut som en sotare, prova. Åh jävla vad söt. Och det ser ut som att du ska vara med i armén. Åh för fan. Tänk visa i krig. Alltså det är så jävla soligt. Jag kan känna D-vitaminsmaken komma in i munnen. Nu är i alla fall på väg hem. Ja, det var en lite snabbis på stan, men jag kände att det var skönt att komma ut lite bara så här fort. Och nu ska jag hem och rensa ut hela min garderob. Och alltså den här frisyren passar sig inte bra på mig. Sådär. Oj, vad snett det var. Jag ska nu börja rensa ut min garderob. Det känns som att det är tid att göra det nu när man ser att det är så här våren. Alltså inte ett moln på himlen. Och det är sol. Om man kollar upp nu skulle man kunna tro att det är sommar. Men det enda som är grejen är att det är snö överallt. Och det är flera minusgrader. Det känns som att det då är tid och dags. Att rensa ut garderoben och få ut alla äckliga, fula vinterkläder som man köpte som man inte ens vill ha. Och sen så går man ner till andra varvet här borta och skänker bort. Jag tror att det är bäst att göra rum på sängen. Man bara slänger alla kläder på sängen. Och sen bara, vill ha, vill inte ha, vill ha, vill inte ha. Ska jag göra så med allt? Ja, det blir nog 3 timmar lång aktivitet. Och jag är också så här, ska jag sälja någonting? Alltså man bara, jag rensade det här för typ 3 månader sedan när jag flyttade. Och då var jag såhär, jag har inga kläder kvar! Nu kanske jag har massa! Oj, ur fokus, kom igen! Man vet inte hur mycket kläder man har. Först man ser det här. Alltså jag mår skit. Jag tror jag skulle må bra av att leva ett minimalistiskt liv. Och det här är absolut, alltså jag tror ibland typ, jag har inte kläder. Jag
Så jag har typ en hoodie, en t-shirt, typ så här. Alltså. Nu blir det rensning här på G. Alltså jag blir så här, vet inte. Det kommer vara vet inte hög. Och hela högen kommer vara alla kläder. För jag vet inte. Men den här vill ändå va? Det får man väl ändå ta och spara. Släng, den här är jätteoskön. Eller skänk bort. Skänk. Spara. Bara. Den här köpte jag för inte alls länge sedan. Den är jätteskön men alltså jag bara. Jag kommer aldrig använda den här. Skänk. Vi kör snabb spol på det här va. Varför jag sparar på så här osköna trosor. Det är bara att köpa nya som är sköna. Tada! Uff. Det här är så jävla satisfying. Nu kan man leva gott igen. Och det här är en påse som jag har. Där jag tänkte så här. Jag vet inte om jag gillar det här eller inte. Men jag kanske gillar det om ett år eller till sommaren eller någonting. Så då bara känner jag att då tar jag fram det då. Och sen skor, trosor. Här är träningskläder. Mina älskade tofflor. Ja. Och jag hänger upp byxor. Jag har ju inga lådor så att jag. Det får bli att hänga upp dem. Vad säger mamma? Vadå? Är det bra? Ja. Och här är Emils kläder. Bra jobbat. Det tog bara typ 1,5 timme eller sådär. Så nu har jag massa galgor över. Som mamma ska få. Åh gud vad härligt. De här är så jävla fula. Så, jag har dock en låda kvar. Eller inte låda, men... Eller jo, låda. Satana. Här har vi lite grejer. Här har jag bara lagt i grejer som jag har köpa. Mjukisgrejer, appallergier. Alltså som jag bara... De är sköna på sig ibland. Men aldrig skulle liksom gå ut i någonsin. Förutom typ till affären. Frågan är om jag ska kvar det här i. Eller om jag ska... Nej, det finns någon del som skänka bort här också. Alltså. Skänk. De här är helt förstörda och noppriga. Skänk. Skänk. Fin. Oh, den här är fan fin. Ja. Shorts. Vad är det här? Alltså, så jävla ful. Nej, man behöver så här basic plagg och så beställer man hem så här. Ja, men beställer hem en svart och vit t-shirt i min egna storlek. Och så är de så här, sitter de så, ja, de är så fula så det är inte sant. Mamma, behöver du en svart och vit t-shirt? Ser du inte? Alltså, vanlig svart och vit. Här är en vanlig svart. Det är ju in med nytt och ut med gammalt bara liksom. Det är bra. Och sen så senare så bara, fan, den där kanske man ändå hade gillat. Och så jo, så, det är klart att så kan det ju vara lite grann. Men det är bättre än att man ska spara allting. Så sitter man där i ett hem bara. Kan man inte ens komma in bara för att man har sparat sig lite skit. Uff, det här är nice till sommaren sen. Det här. Det lägger vi in i garderoben. Åh, oh, för fan vad skönt. Oh. Klar. Fan vad skönt. Oh, man bara, klockan är inte ens. Klockan är inte ens 2. Jag har varit i stan. Jag har röst i garderob. Men vad gulligt babyhår. Alltså förut var jag såhär, vad är det för jävla babyhår? Men så tycker jag typ att det är gulligt nu. Alltså om ni ser. Ser ni vad härligt? Babyhår. Ja, nu ska vi gå ner med
allt det här. Det blev 4 kassar. Och så till och med lite skor. Oj, oj. Till second hand. Ding! Så, jag kom precis hem. Den här ramlade ur när vi gick. Och jag bara, jag vill fan ha den här. Så jag sparade. Det var en anledning. Eller var liksom, det var ödigt att den ramlade ut. Så vi ska käka soppa ikväll. Alltså vi äter ju soppa väldigt ofta nu tiden. Och sen har vi även köpt till pappa och Linn. För det på torsdag tror jag det är. Idag är det tisdag, så är det alla ettans dag. Så köpte vi ett så här asfult kort till pappa. Kram står på den. Alltså det fanns inte så fina, men vi ville bara skicka iväg ett alla ettans dag kort. Och sen så I love you till Linn. Och just det, nu ska jag börja hacka upp tomat. Fortfarande väldigt ont i min arm. Jag ser så himla mycket fram emot när jag får börja träna igen. Jag tatuerade mig i torsdags förra veckan. Och nu är det tisdag. Så jag har ju avstått från att träna nu 5 dagar. För att all tid, eller all, liksom, hela min kropps energi ska gå till att läka ett stort fett jävla sår. Så då kan jag liksom inte börja hålla på och bygga muskler. Och det får man ju respektera, låta kroppen jobba i fred. Eller för er som undrar vad jag har gjort. Så här är det bara att jag har fyllt i min, vad heter det? Sjöjungfru svart och blomman också svart. Så att nu är det lite mer black and white. Alltså, oh my god, så jävla crusty. Ja, nej, inte då. Nu har jag precis planerat en video för att under den här perioden när den här videon ska upp, det är typ om det är nästa vecka, så jag brukar inte vara så här duktig med att planera videos, men eller vara så långt i förväg, men nu om en vecka så ska jag åka till Samuel som bor, nu vet Samuel, för det är som är trogna följare, ni vet vem Samuel är. Samuel är en av mina bästa kompisar och han bor i Malmö nu, så att då ska jag dit nästa vecka och hänga där i typ 4 dagar. Jag kommer förmodligen vlogga det och vi kommer förmodligen spela in någonting också. För att, ja, ni vet, ni brukar gilla videos med Samuel. Vad jobbar den här? Jag börjar få lite huvudvärk av den här märken nu. Vi ska snart käka. Ni såg jag skalade. Nej men alltså, oh my god. Jag skalade ju. Aj, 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 aj. Hur blev det nu då? Aj. Ni såg att jag skalade morötter och skar upp tomat. Och här är den. The soup. Morot och tomatsoppa. Med såna här små pastasaker i. Så jävla nice. Alltså mamma och jag käkar det för att vi, alltså mamma är så jävla bra av det typ. Alltså det är typ nyttigt och det som är grejen med mig är att jag får inte svullen mage av det. Jag får ju svullen mage av pasta, bröd, allt sånt där. Men det här är liksom, eller okej, i och för sig, det är lite pasta i, men det är så lite så att det är så här. Jag kollar på Andra världskriget i färg. Det är en serie på Netflix om andra världskriget. Mamma har gått, hon ska jobba natt. Och jag ligger här och kollar på andra världskriget. Jag tänker såhär, det kanske inte är så bra. Jag brukar ju få ångest och sånt här. Men jag känner mig ganska ångestfri idag. Och ganska cool i mig själv just idag. Är jag stark just idag, mår jag bra. Jag är väldigt känslig mot skräckfilm och sånt där. Alltså såhär, så fort jag ser en skräckfilm så blir jag helt så bara fullt psykos. Men
Kläm mig fan. Jag hade ju hållit mig så länge. Och sen så, jag hade verkligen hållit mig länge, typ en vecka, av att inte klämma på huden. Jag har klämt två. Varför var jag tvungen att göra det? Imorgon ska jag fotograferas. I'm a model. Nej, men jag har en kompis. Några av er kanske vet vem hon är. Jace heter hon. Jace Witt. Hon är också youtuber. Hon ska fota mig imorgon för något skolprojekt. Hon var så här: jag behöver människor jag kan fota. Får jag fota dig? Och du bara, ja det är klart. Man är ju aldrig modell liksom. Men så var jag tvungen att, ah, fan vad synd att jag var tvungen att göra sådär innan då. Så jag tänkte att jag ska göra lite ansikts skincare. So I use this. Alltså så dålig fokus på kameran, kom igen då. Så. Ja, jag ska bara göra rent ansiktet lite. Och jag tänkte ha en ansiktsmask också. Och då måste man göra rent lite innan så att det inte blir, så att det inte blir liksom ansiktsmask på ruttet ansikte. Så clean off that shit. Sen är det väl inte så bra heller att, alltså jag vet inte om jag ska, vad ska jag på mig imorgon? Alltså det är Jace som styr allt. Men okej. Det är Jace som styr allt, så jag vet inte ens vad jag ska på mig eller någonting. Men det blir inte heller så jättenice med liksom en rutten tatuering. Helt skorvig och, eller skorpig och så. Så. Skölj, be right back. Okej, så. Och det är den här jag ska använda. Glam Glow. Jag köpte den igår. 500 kronor. Den luktar så jävla gott. Jag vill äta upp den. Lukta. Ja, fy fan vad gott det är. Och den svider typ lite när man har på sig den. Det är egentligen bara som en kräm när man tar på den så här. Och den ska tydligen vara på i 10 minuter. Och så ser den extremely hydrating. För det är typ så här massa syror i och sånt där. Så jag provade den igår, men jag vet inte om jag känner någon skillnad. Men jag tänker att man får ha den typ så här 2-3 gånger i veckan. Se vad som händer. Frätta upp ansiktet liksom. Jag kan ju ingenting om hudvård. Men jag börjar bli lite mer så här. Man kanske ska börja ta hand om huden. För att, ja men de säger ju det att man ska ju ta hand om den tidigt för att få mindre rynkor. Alltså om jag börjar smörja mig med antirynkkrämer nu liksom. Då blir man ju ett helgon när man är 50. Ser ut som en barnrumpa. Men grejen är att folk snackar om att det är. Ja, man får inte glömma halsen. Folk snackar om att det är SPF som är själva grejen. Att det som gör att man blir rynkig, det är solen. Och man ska därför aldrig sola. Man ska vara skiträdd för solen. Till och med när man är inomhus. Och till och med på vintern när solen är framme ska man skydda sig. Alltså man ska skydda sig så jävla mycket för solen. Och det tror jag fan på alltså. Jag märker själv om man är utomlands och så är man bränd på axlarna. Och sen så börjar brännan, eller att den här rödheten, alltså att man har bränt verkligen. Och så börjar det gå bort och så lägger det sig och blir ett lager brunt istället. Då blir det lite typ skrynkligt. Eller jag kan känna på det så här torrt och lite skrynk. Ja. Och det är därför man ser alla de här Hollywood-fruarna. Men se fan. Först och främst, helt söndersolade. Och sen botox på det. Vad fan blir det av det? Nu ska man inte hålla på och döma andras utseende. Man får se ut som de vill. Men jag menar bara att om man vill ha bort rynkor kanske man inte ska göra så. Kanske man ska göra så eller? Gud, jag om någon kommer få rynkor, kolla. Kolla, det kom typ redan när jag gjorde så här. Men vadå? Vadå? Jag bara, oh my god! Man bara, det är klart att det blir rynkor om jag rynkar pannan. Men därför också, jag är väldigt torr om pannan. Så därför ska man också smörja med krämer väldigt mycket där. Och nu den här då ansiktsmasken. För att prevent dryness. Jag är inte alls torr här. Här är jag baby. Här är jag torr. Man bara, här? Konstigt ställe. Och sen pannan är jag torr. Och sen är jag torr på näsan också. Och så är jag torr på läpparna. Alltså så konstigt ställe att torr på. Gjorde redan av mig typ halva. Jaha, 500 spel heller det. Alltså det är ganska kul. Det här är en rolig grej som folk snackar om. Badrumsskåp. Alltså typ så här. Om ni kommer hem till en kille. Alltså nu menar jag att du är straight och att du är tjej. Och så kommer du hem till en kille så här. Ni ska på dejt eller ni ska ligga eller ni har varit. Ja, jag vet inte. Och så går du in på toaletten. Tydligen så är det folk som kollar i ens badrumsskåp. Alltså jag har hört att det är liksom en grej att man ska alltid kolla badrumsskåpet.
Hade folk kollat det här, då hade de ju bara, okej, för det första, kaos. Och för det andra, svampinfektion, lösmedel, massa Alvedon, en äcklig kokosoljeburk med så hår i. Ja, ah, det är bara så konstigt. Handskar. Jag vet inte. God morgon. Jag är helt borta. Jag har sovit från 11 till... Okej, nu ska vi räkna. 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Men gud, jag har sovit i... Du har sovit i 11 timmar. Kunde dagen börja värre eller jag fick mens? Jag låg och kände det bara, jag har mensvärk och sikta på tål, så bara, japp. Så jag ska koka min menskopp. Alltså, fan, jag ska ju fotas idag med Jace. Det känns typ inte som att Jace är optimal. Finne, uttorkad tatuering, mens. Jag hade ju tänkt träna och allting idag. Men man ska ju inte träna på sin första mensdag och det är ju... Ja, det tänker jag ju absolut inte göra då. Jag har hört att man kan bli helt i obalans om man tränar på sin första mensdag. Så att man kan bli helt, humöret kan bli helt obalans och så här, kroppen kan bli helt som helst som händer. Ja, så att jag vågar inte riskera det riktigt. Så där, nu ska damen ut på promenad och mamma ligger där inne och sover så jag får inte prata högt. Och så pratar jag med Linn här. Ja, de hör inte dig för att jag har ju hörlurar, men okej. Störd syster. Nu är jag ute på promenad. Alltså jag är redan svettig. Det blev jag inte igår. Igår var jag skitkall. Fan, det känns fan skönt att jag är svettig nu. Det är för att solen ligger på. Alltså för fan, jag har inte sett solen på typ ett halvår. Alltså det ligger skit på vägarna över. Alltså så jävla äckligt. Inte att vara bättre själv när man hade hund. Alltså jag och Linn. Vi plockade aldrig upp skiten. Alltså jag pratar förstås med Linn här. Så hon skrattar. Va? Det var till mig, okej. Okay. Jag satt mig ner här. Alltså jag bor precis där. Men så jävla... Alltså jag börjar känna bara att... Ta vara så jävla hårt på den här solen alltså. Det är nog bra. Och det kanske kan fräta bort de här finnarna också. Ja, man är inte jättehärligt fixad, men jag vet inte. Jag ska i alla fall snart till Jace och vi ska ju göra den här fotogrejen som vi snackade om igår. Hon får fixa till mig, känner jag. Hon får säga hur hon vill ha mig. Och jag ligger här och mår skit över en grej som jag tänker på. Som jag absolut inte kommer att säga, men jag vill bara säga att jag mår skit. Så det ska bli skönt att komma bort... Eller kom och tänka på något annat. Få lite uppmärksamhet. Bli lite fotad av Jace. Ligger och dricker kombucha också. De säger att det är så jävla bra kombucha. Jag tycker det smakar läsk. Men folk säger att det luktar skit när jag dricker det. Så att jag bara, det är nog bra. Så där, nu är jag hemma hos Jace. Och jag har fått lite outfit som jag ska på mig. Hej. Och nu ska Jace sminka mig. Liksom alltså jag försökte igår skrubba det här äckligt, men jag hade ansiktsmask och allting. Jag ska fotas imorgon. Alltså, det är fan snygg. Alltså alltid när folk sminkar mig så är jag alltid såhär, fan det blev så här lite konstigt typ. Men jag tycker fan det är nice. Nu måste man ändå ha lite mer som att det syns på. Men jag tror att jag tycker att det är nice för att det är naturligt och att så här, ögonbrynen är lite buskiga och det är grottmänniskan i mig som gillar det. Kolla, här ska vi fota. Åh, så fin. Ja, här ska du fot. Och sen så ska vi lägga ut lite blommor där också. Här är kamera. Fet som fan. Är det här är din säng? Eller ja, det är klart det är. Men... Nej, jag tog hit den. Så det här är rekvisiter. Så. Men det här kanske är bättre. Här var ju bättre. Ja, men det är också nice. Gud, ska de se när jag äter förlåt.
borde bli stylist. Och låt oss här. Nej, för, har, men kolla. Ta spegeln. Ta den andra. Jävlar vad cool. Du, jag vet, jävla cool. Kolla den. Förlåt, jag äter majskakor. Vad ska jag, ja, sen den här. Mm. Det är härligt dress, den här vill man ju ha. Mm, det är ju skitsnyggt. Har du köpt den? Mm, byxorna är från på riktigt. Och den där köpte jag på... Jag tror du hör ihop. Nej, den här är bara så duktig. Mm. Den här köpte jag på någon så här Depop second hand, den här, det är sån här online. Ja. Så där. Nu är vi klara. Det har gått jättebra och bilderna blir prima. Jag vet inte, vänta. Jens, kommer du ha någon bild klar till på söndag? Ja, jag får ha en bild där. Ja, oh, nice. Då lägger vi in... Eller får jag lägga in några i vloggen? Ja. Okej, här kommer tre. Dipp. Ja, oh, man är snygg. Ska man kanske bli modell? Känner man ju när man gör såna här grejer. Hej på er. Jag sitter och redigerar videon. Alltså, jag måste bara... Fy fan, vad fina bilder Jace tar på mig. Så jag är helt rörd. Och jag blir också så här, det är alla hjärtans dag idag. Men jag kommer inte vlogga idag, men det är alla hjärtans dag och de här bilderna är så jävla fina till alla hjärtans dag. Så jag vill bara lägga upp allt på Instagram och bara glad alla hjärtans dag allihopa. Och bara, ja, men jag har Instagram förbud just den här veckan. Men jag tänkte helt enkelt bara avsluta videon här och tacka för att ni har kollat. Och vad gillar ni så lite längre vloggar? Den här är typ nästan en halvtimme. Lin här är på FaceTime, hon bara, åh jävla vad nice med en halvtimme slå på vlogg typ. Ja. Ja. Men ni får gärna trycka på en tumme upp och subscribe såklart. Om ni gillade videon, tack och hej. Puss och kram, vi ses på onsdag igen.